Håll on fire, Mike! Tjena, tjena! Välkomna till Fire Mike testar. Idag tänkte jag testa sådana här havrekakor fria från socker. Och det är ju, man får tänka på det att varför de är fria från socker behöver ju inte att de är hälsosamma ändå, så sett. Det är, de har ju högt näringsinnehåll, så att tittar man på energin på de här ligger på 467 kalorier på 100 gram. Så det är som en chokladkaka typ, så att man får tänka på det. Men det är bra för de som inte ska få i sig så mycket socker, i alla fall som diabetiker och liknande. Så vi ska ta och testa och se hur de är. Om de smakar likadant som vanliga havrekakor eller de... Ja men för helvete! Så, och så kan man inte brusa upp för mycket, för det brukar fungera ändå. Trodde jag. Ja, där ska jag se. Här har vi den. Den luktar som en normal havrekaka. Den doftar. Ingen skillnad i smaken. Och lite kaffe till så man får känslan på fickan. Vad har du för socker i denna så? Allt utom svenska. Där står svenskarna. Och rivet sönder halva grejen så jag ser knappt vad det står, men... Om jag viker ner fliken kanske kan... Nej, det står bara sötningsmedel, men... Det brukar stå var för något också. Ja. Det står i alla fall att överdriven konsumtion kan ha laxerande effekt, så att man får tänka på rumpan och inte äta för mycket. Det är inte bra. Men helt okej. Så att smakmässigt och liknande de här havrekakorna. Då fick jag se dem 10 av 10, för de var jättegoda, kände inte att de hade något sötningsmedel liknande, utan då smakade det som helt vanliga havrekakor. Så jag får sitta och snaska detta nu. Har det nu riktigt, riktigt gott så ses vi i en annan video. Tjingeling!